Okay, let's start. Start the mission to make some.
Thank you.
Malmö inte bajs. Vad hejar du på då? Bajen eller? Eller Södertälje? Färjestad, fy fan. Alltså Färjestad är bäst, men jag känner rätt många som hejar på Färjestad, så jag får ju rätt många clearingar. Även om ibland har ju Malmö ganska bra mot Färjestad. Få ner deras tempo och liksom spela fysiskt då. Även om senaste säsongen har varit ganska svängiga matcher också, ofta. Något av lag har ledat med 3-0 och sen blir det 3-4 då liksom. Men just nu är Färjestad bäst, det går inte att säga något. Men jag skulle inte kalla ett annat lag bajs, alltså. Jag gillar inte Färjestad för att jag känner många som hejar på Färjestad. Men fan, hockey är ju skönt. Det här ska bara hackas ihop lite för att vara perfekt. Får vi se. Nej, vi kommer inte åka ut i år. Så vänta tills 17 oktober när ni möter oss. Fast jag förstår det ändå, för att vi har varit nära några gånger. Spelar HV bäst? Eller? Aha. Vet du vilka HV möter om 2 timmar? Jag gör kebab, ja. Eller det är blandad kebab-gyros. Måste vara vitlök.
Men HV har ju börjat säsongen lite sådär ju, även om de vann mot Färjestad senast. Jag för mig att vi mötte HV på försäsongen, men sen var det något fel med isen, så vi hann ju inte spela färdigt den matchen. På Gotland och... Halsduk, nej, halsduken är inte i maten, den är på sidan. Och varför jag inte är på matchen? Ja, det är för att jag befinner mig inte nära matchen. Vi ser. Vitlök. Utan skal. Annars har jag för mig att HV ligger ganska långt ner i tabellen. Att de jagar ju poäng. Tillbaka känslorna, så vissa ord kan ju komma ut som inte får vara på Twitch, alltså TOS. Okej, nu ska det här vi ska på lite peppa också. Och salt. Hänger du på Rögle? Nej. Inte Rögle. Nej, men alltså vissa... Eller jag vet inte vilka ord som är förbjudna. Det kan bli svordomar och skit. För att man är ju känslomänniska liksom. Det här ska steka, men... Tanken är att paprikan ska bli lite halvmjuk. Skål! Ska bara hämta mer.
Nej, inte eldordet. Det brukar inte... Det brukar mest vara med ord som har med suga och sånt skit. Men ni kollar väl också på sport och sånt? Ni får också känslor. Och fotboll? Var det någon fråga? Det är klart att jag följer fotboll också. Då vet ni vilket lag. Mästarna. Det var ju ganska lätt. Vad jävla. Sen ska jag hälla i. Pratar om AIK, men det är ingen här som hejar på AIK då? Eller jag vet inte, jag har ingen aning om. Det tror jag inte. Nu ska vi ris här. Så. Salt tar vi väl i. Ja, Leksand och Bayern brukar hålla ihop. Men RGR, hejar du pojke? Jag trodde det var Färjestad. Eller har jag blandat ihop alla nu? Eller var det HV? Ja, just det. HV70 snett. Vi får se vem som är gladast om 3 timmar, eller? Okej, nu har jag haft i vitlök. Också. Jag tror jag ska ha lite vitlöks... pulver i sen när jag har fått i såsen också. Helsingborg är sämst, men de kanske alltså jag vet inte, det kan ju hända att de kommer upp i Allsvenskan nästa år. De ligger någonstans 3-4 Superettan. Det är klart jag inte gillar dem, för jag är på Malmö. Sämsta laget i SHL. Alltså det är jättesvårt. Vilket lag var det som kom upp? Var det Brynäs eller HV? Var det Brynäs eller? Man brukar säga att det lag som kom upp är sämst, men... Annars tror jag... Jag vet inte, Modo verkar ganska dåligt, för de är ojämna. De kan vinna någon match och sen förlora de typ 3 matcher. Annars Timrå har jag aldrig förstått. Timrå skulle man ju vilja få ut på en SHL. Skellefteå och Modo, det är klassiska mål. Men Timrå liksom... Så
sämsta laget skulle jag säga är Timrå, men det, de är inte sämst kanske, men jag... Alltså klubbar, du menar i fotboll eller? Helsingborg. Alltså jag måste säga Djurgården, för att det har varit ganska mycket kamper med Djurgården under 2000-talet. När det gäller om SM-tuppla och sånt. Så Djurgården är ju ganska mycket... AIK också kanske. Bayern, de har ju varit rätt mycket i annan division och sånt. Så man känner inte samma med dem. Fast man hatar ju Bayern också, för att de höll på det här med Zlatan om de skulle bli Skandinaviens bästa klubb. Så. Jag skulle säga AIK, Bayern, Djurgården kanske, i den ordningen. Nej, Helsingborg först och sen kommer de andra. Fast hata är sagt ändå, alltså. Men, fast man vill ju ha alla matcher. Göteborg, Peking, ja. Jag kan säga att Göteborg finns det ganska mycket historia med. Peking också, om man skulle gå tillbaka i tiden. Fast jag kan inte hata Peking, för att jag jobbar i Norrköping, så att jag känner ju rätt mycket som folk. Så det är skönare att vinna mot Göteborg, skulle säga, än Peking. Sen Peking, de håller på att åka ur ju, så att det är svårt att vara helt hat på dem. Jag säga. Kollar man på gamla storklubbar så är det ju... Det är ju Peking, Göteborg, AIK, Djurgården. Bayern har väl aldrig varit någon riktigt stor lag. Så, även om många gillar derby med dem ju. Så. Ja, Östergötland, ja. Precis utanför Norrköping. Då är det lite sås. Knejpen, ja, jag har hört talas om. Alltså jag är jävligt dålig på Norrköping. Jag bara jobbar där, jag bor inte där. Men knejpen hör jag hela tiden om. Dragon. Nej, timjan är det. Jag var sugen på Dragon, men det blev timjan, så... Det är ganska nära. När man kollar kryddhyllan och ska gå efter Dragon så hittar man timjan tydligen.
låter säkert bra. Ja, vi är fotbollsarena. Men det här ser gott ut. Fan vad sjukt att du kollar in på min stream och så bor du i Norrköping. Det är bara att följa min kanal så kan vi ta en öl på krogen någonstans utan matchkläder. Ska vi se. Kan man... Ja, just det. Det här ska jag in nu. Kolla the rice. Kebab-krypan till så det blir lite mer smak av kebab. Det här måste det skylda lite, men tanken är att det ska koka ihop lite. Det blir bara godare längre man väntar. Lite vita skulle till bakom smak. Det var lite, det är nog ganska mycket sås. Så. Men Bergman. Du ska inte på December Darkness i december, eller? Eller förra år? Musik. Norrköping. Det är precis helgen innan julafton. Jag är typ där varje år.
Ja, Darkness. The Darkness. Ja. December Darkness heter det, va? Det kanske heter December Darkness. Eller Black Christmas. Det är lite olika namn av vatten. Det är nog December Darkness som kallar det för. Jag har redan köpt biljetter. Ja. Det är för att jag gillar ju hård musik. Jag gillar Maiden, men även lite hårdare musik än Maiden, om man säger. Fan, är den barnsäk eller? Ja, ah, vänta, den här är inte öppna. Ja, då öppnar jag den. Metallica har jag nog bara sett en gång. Maiden har jag aldrig sett, men jag är inte sådär mycket konsertmänniska när det gäller stora band, utan jag ser lite mindre band. Jag får med att jag såg Metallica just när de körde inte de någon sån här tillsammans med massa andra band, Slayer eller något. Och typ Black Sabbath också. Ramsen har jag sett. Ja, Paulan Götmos. Det här är min gryta. Kyckling kebab gryta. Den är klar, men den kan gärna få puttra en minut till så den blir ännu godare liksom. Ska vara med ris då, men. Ja. Har ju vin där. The Mask is on. Ja, det är från graven här. Satyricons. Det är både kebab och gyros. Konstigt nog, men det är bara kycklingkött. Så jag undrar liksom hur de kom fram till vad som var kebab och vilket som var gyros. Jag vet att gyros var ju riktiga kyckling
filé, de här kebabbitarna. Kallar de för kycklingbit. Ja, Bergman. Mardu kommer dit varje år. De är så jävla fett. De finns ju... Om du... Jag har samma namn på YouTube. Om du kollar på mitt namn på YouTube... Något år tillbaka så har jag ju filmat Marduk live. Kudasnake känner liksom...